Hello everyone. Let me present to you, TV Tim Sweden. A very kind and fun guy. Please subscribe to his channel, share, like and support via Swish. 0732771206. Ja men hej, då är det ju dagen efter sista dagen, så alltså är det första dagen. Och nu har jag mina lurar på mig, men jag har ingen koll på om de här lurarna tar den här inspelningen, om det blir direkt i micken. Det kommer jag höra sen på vinden, så ser ni det här så har jag ansett att ljudet är okej. Här är en gata som går från mig där jag bor. Precis haft ett långt trevligt samtal med Öysten här. Om kommande grejer, avsnitt och sånt. Och där nere är stranden där jag brukar gå. Jag bara tyckte det var kul att gå här med de här fina husen idag. Här har vi en jättehärlig villa med en stor pool där. Och lite gammal stil. Den där kåken där borta, till höger där ligger Malmborg Series Lust. Och en bit bakom den kåken, till vänster bor jag. Det vet Big Mac och Fredde Beck och flera andra, vart det är någonstans. Här är också en underbar gammal kåk. Hela det här området är fullt av såna här stora gamla 20-rummare. Och en liten kissemisse där uppe. Och prata korsvirkeshus med Öysten precis. Skillnaden på kåkar på Bornholm och i Danmark. Allting här är ju med danska namn, eller allt, mycket i alla fall. Köpenhamnsvägen, Ribevägen, Korsörvägen. Själv bor jag på Ryttmästargatan och det är Stallmästargatan. Det är mycket sådana namn liksom. Ja, jag tänkte ju bara, ska det bara regna nu också? Då blir det en massa avsnitt idag med en massa avbrott. I alla fall, jag träffade en man som heter Thomas igår. På festen. På Fokus. Det var väldigt trevligt. Han följde mig och Öysten och många andra. Och han hade mycket att säga om vad han tyckte om Vidén och alla. Det var jättetrevligt faktiskt. Jag ska promenera mer, men jag tänkte börja så här i alla fall, några minuter och så lyssna av och se om det här blir någonting. Det är väldigt stormigt nere på stranden. Jag har hamnat precis på en gata där det är lite lugn och ro. Vi hade en jättehärlig fest på Fokus. Mycket musik och dans. Och jag fick sätta på en spellista på Spotify som jag kan rekommendera om ni vill dansa arslet av er. Den heter så mycket som 70s Disco Party heter den. Det var ett jäkla drag och en av våra vänner, Allan från England, han har ju lite ljusröst efter en operation för många år sedan. En sorts stämbandsoperation och han kan sjunga alla de här Bee Gees, Staying Alive och dem helt utan till och han är så jäkla rolig när han gör det. Och han kan ju dessutom alla texter på alla de här gamla låtarna. Jag är ganska duktig på det också, jag tyvärr inte lika bra sångröst som han, men när vi duettar lite på Rapper's Delight så blir det kul faktiskt. Jag ska vända lite på kameran och säga några saker till när jag väljer ett annat ställe då. Så där är, ser man ut som den här norska skogsmullen nästan va? Happy New Year då, 1 januari 2023. Nu skiter vi det här ruttna året som har varit och satsar in oss på någonting bättre och nytt, tycker ni inte det? Tycker jag i alla fall. Ska jag ställa mig lite här borta, lite mer lä känner jag. Det var bättre mitt på gatan. Jag ska börja med några saker så att ni vet vad som händer i det här lilla avsnittet då. Jag ska svara på lite frågor om det här avsnittet jag gjorde ur Bibeln igår. Jag ska börja med att säga så här. Jag tackar för alla frågor. Vare sig jag håller med om kommentarer eller påståenden så vill jag säga så här. Jag säger inte att jag har alla rätt. Jag framför ju min tes, min tro, resultatet av mina studier. Och jag respekterar alla som har en liknande eller lite annorlunda tro eller tanke om Bibeln. Det viktigaste är det här med trisslotten. Ni ska få se det sen. Man ska inte slänga trisslotten i sjön. Jag anser att Bibeln är en viktig trisslott. Det vill säga skrapa, bläddra, läs. Man vet aldrig när ni hittar tre tv-apparater. Det är det Gud säger. Search and you shall find me. Men som sagt, det tar vi slutet på det här för er som av någon som helst anledning inte vill höra på det. Då går jag vidare med det som jag hade tänkt säga fram tills dess då. Så där då fortsätter vi lite med vyerna här. Jag har gått bort en liten bit. Jag fick ett litet samtal här från min lilla söta Anna. Man kan säga både och kanske. Här är också här är lite mindre kåkar men blandat.
lite blandat bandat på den här gatan, men jag går ner mot Malmborg så filmar så länge det inte blåser för mycket. Jag kollar av ljudet och det verkar ganska okej. Ni kanske vill se mig istället också, för då kan man se både mig om man vill och vad heter det? Ja, det som syns i form av hus och annat, fast åt andra hållet. Vi gör så här. Så där då, hoppas jag att ljudet fortsätter att vara bra. Idag vill jag berätta några saker om några program som jag vill varmt rekommendera. Se om jag då kommer ihåg några grejer ur de här som jag kommer att länka här nere nu då. Det ena är Huckabee, ni vet Mike Huckabee, som var governor förut. Alltid när man har haft någonting i USA så här, när man är governor, då är man tydligen governor for life. Och president Trump och ni vet president Nixon, man är alltid den titeln i tilltal även efter att man inte egentligen är det längre. Jo, och i alla fall, det är härligt med den kanalen Huckabee, för att han har ett fantastiskt band, han har fantastiska gäster. De pratar en hel del om Bibeln och religion, de pratar mycket om konservatism, de pratar mycket om kärnfamiljen. Sånt som demokraterna, Bengalo-maffian och Afitma och de avsiktligt förstör. Till exempel att barn ska kallas för slavtjänare, och det ska vara då att de här vita barnen ska be om ursäkt till svarta barnslaveriet, det har vi pratat om förut. Och han tar helt enkelt upp i sin kanal hur sjukt det här är. Det är den ena grejen han gör. Den andra grejen han gör är att han försöker förklara det att myndigheterna, IBF, ni vet om man vänder på bokstäver och sådär för den här kanalens skull. Han nämner det också hur rutten den här plattformen är. Att the first amendment, alltså yttrande och sen då det här med frihet efter det. Det finns inte längre, det avskaffas, och när det avskaffas då finns det ingen individ. Då är du bara en del av staten som kontrollerar dig. Och han tycker det är fruktansvärt, och det tycker väl vi med. För det är det vi säger på alla våra kanaler hela tiden. Och han nämner det mycket. Han pratar om hur dåligt det blir för familjen när staten ska bestämma över föräldrarna och kalla föräldrarna för inhemska terrorist för att de vill sina barn väl. Till exempel då att om barnet då som inte fattar någonting vid 12 års ålder vill skära picken av sig, och så säger staten ja till det, säger föräldrarna nej, då får de fängelse eller så tar de barnen ifrån dem. Alltså det är mer än sinnessjukt. Det är riktigt, riktigt illa. Sådana saker tar han upp. Att det spelar ingen roll vad man tycker om DeSantis eller Trump. Det behövs en republikansk regering, en republikansk styre, en republikansk president. America first. Om det överhuvudtaget ska gå att rädda det landet. Det landet USA är snart borta som land, säger han. Om det fortsätter på det här sättet. Och det är mycket sant om Sverige också, måste jag säga. Ska jag vända på det här, för jag vill inte se mig själv längre. Det får väl bli så här lite till. Tycker ni inte det? Tycker det är tråkigt att bara gå och filma också. Skälet till att jag går på samma gata fram och tillbaka. Det är stormar som tusan nere på stranden. Jag har hittat en gata här precis bredvid Malmborgs. Där jag ska handla lite sen innan jag ska hemma se Ivanhoe nu 2:45. Så det här kommer väl ut någon gång där under Ivanhoe, skulle jag tro. Jag är barnsligt förtjust i den. Lilla Anna, lilla söta Anna, hon ligger och däckar. Hon ringde precis, hon är så trött. Så jag ska inte väcka henne med Ivanhoe. Hon får sova genom Ivanhoe. Det var mycket dans och mycket party på nyårsfesten igår. Det var jättekul. Men själv höll jag mig lugn med ett par glas vitt vin och Loka. För att jag kände att jag ville må som en kung idag. Och det gör jag också. Jo, nu till Jimmy Åkessons nyårstal. Ska börja med att säga att det var ett jättebra tal. Han är bra på det, Jimmy. Han är bra på att snacka. Men nu ska ni få höra här. Det var ett jättebra tal av Jimmy Åkesson. Men det var ju mycket det här också att vi är inte med i regeringen, tyvärr. Det blir väl det längre fram, hoppas han på ungefär. Jag länkar det talet också, så har ni tre grejer då. Huckabee, Giuliani och Jimmys 5 minuter. Det är värt att se de tre om ni inte har sett dem, kan jag säga. I lugn och ro när ni kan. Även om det tar några dagar, 2, 3, 4 dagar tills ni kan. Så gör det i alla fall. Det är en stark rekommendation, kan jag säga. Men trots sitt tal, Jimmy, som jag tyckte var bra, och att det kommer ta tid allting som den förra regeringen innan Mulla Löfven och bag-in-box-ladyn, så vi säger då en 12 år av total förstörelse. Samma sätt som demokraterna förstör USA idag, exakt samma sätt med transgender och pride och islamism och våld och öppna gränser och vällingpolis, hela den skiten.
Men då skrev jag i kommentatorsfältet så här, vilket jag även kommer att skicka till Riks. Och sen ett speciellt tummen ner till Rickard Sörman. Han är en piece of suck. Men det ska vi komma till snart. Riktig fegis. Trodde aldrig om honom. Men jag har haft känslan för att han är en fegis hela tiden. Och troligtvis inte ens en bra människa. Men det är bara en spekulation. Det kan jag inte bevisa. Men ni får ta er egen ställning till vad jag säger här nu. Vi börjar med att jag skriver kommentatorsfältet. Och skickar till Rick så här. Jimmy. Om han nu får det. Men någon där på SD får ju det. Och om han läser kommentarerna på sitt eget tal. För det var bara men 130 kommentarer där. Jag får ju nästan lika många. Så att vi får väl se. Nu är det mycket snack, Jimmy. Och jag håller med dig om att det bara har gått några månader. Och att det behövs mer tid att ändra på lagar, regler och policies. Men visa att du står upp. Visa att du är en man. Bli lite mer Trump. Bli lite mer som AFS och stå för era grejer. Vik inte ner er mot Ulf Skallerormen Kristersson. Skrev jag och kommer att skicka vidare till SD och till Riks på ett annat sätt sen. Vidare så skrev jag att det duger inte med att då och då hålla tal i trevliga kostymer med snygga slipsar till. När du inte säger i det här talet att du tänker kräva följande av din regering. Att du tänker kräva att de stänger gränserna. Att du tänker kräva utvisning av hela familjer när det gäller sådana kraftiga brott som våldtäkter av våra tjejer och brända polisbilar och kasta sten på bussar och hela den här skiten. Du säger ju inte ens det längre. Och det kommer att stå i mitt längre brev till SD och Riks. För jag skrev en relativt kort kommentar som sammanfattar just det här i alla fall. Nu till Rickard Sörman. Jag tog kontakt med Rickard Sörman på Riks för att jag tyckte han hade sunda värderingar. Jag har fortfarande inte använt mobilnumret om det fortfarande är samma till Rebecka. Jag har hört att hon sitter i samma frysbox som man själv är på vissa andra kanaler. Lite komiskt, jag kan inte släppa det ibland bara för att det är så roligt när det är pannkaka bak och fram allting. Och hon sitter tydligen på någon ekonomiavdelning på SD, jag vet inte. Inte på Riks tydligen utan på SDs kontor. Men jag ska försöka kontakta henne när jag får tid och lust om det är till någon nytta. Men i alla fall, så blev jag vän med Rickard Sörman på Facebook, tackade honom för det. Jag tackade honom jättemycket för att han, så att säga, jag var en okänd person. Jag skickade några avsnitt av TV Team Sweden. Jag frågade om jag fick intervjua honom på min kanal, eller om jag fick vara med på Riks. Jag skickade mina credentials, som man säger. Då kom solen, det var ju fint. Och visade att jag varit med SVT och P1 flera gånger. Och därav borde jag ju inte ha något problem att få vara med på Riks. Eftersom Ronny Berggren fick vara med på Riks. Och han och jag har ju varit med samtidigt och tillsammans dessutom på P1 och SVT i Trumpval. Jag var dessutom med redan 2016. Så att, nej men det vågar han inte. Han vågar inte ställa upp på en intervju i min TV Team Sweden. Kanske fick han inte för riksregler. Men det fanns heller inget utrymme för mig att vara med på Riks, tyckte han då. De hade täckt allting, fast ingenting jag kunde tillföra ungefär. Vilket ju då många tittare, många av er har sagt att fan vad dåligt liksom. Jag har en helt annan vinkel på mycket än vad som tas upp va. Så det hade ju passat där. Men detsamma ska jag säga gäller, vad heter han? Mikael Wilgert. På SwebTV. Han lovade höra av sig till mig att jag skulle få vara med där. Men det blev ingen kontakt. Jag köper det. Man kan inte ta med alla tokdårar. Det är helt okej. Okay. Men då skrev jag en messenger. Ett meddelande alltså. Till Rickard Sörman. Och menar på att oj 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 vilken fegis. Du vågar inte ens vara med på min kanal. Och jag får inte vara med på Riks. Varför då ungefär? Vet ni vad han svarar då? Alltså det här var pinsamt. Han drog till med aggressiva ordalag som att jag är minsann ingen fegis och du ska inte säga grejer om mig och du vet sådär. Så sa jag det att ja, men varför vågar du inte ställa upp då liksom, menar jag på. Vad är problemet? Jag har haft den och den och den på min kanal. Jag har varit med på P1 och SVT sa jag igen. Och på andra forum i USA. Jag träffar Trump och grejer. Och ni pratar mycket om Trump. Ni säger mycket fel om Trump. Det var det här jag var ute efter att set them straight om vissa saker.
Då ringer han upp mig helt upprörd, bara liksom, jag känner till dig och helt så här, men ta det lugnt grabben, bara snacka om. Vi hade ju självklart gått igenom frågorna. Och jag har ju skickat inspelningen till dig först, så du har fått godkänna eller redigera den. Du har inte behövt vara rädd för att jag skulle lägga ut någonting eller hitta på någonting om dig på min YouTube-kanal. Nej, det passar inte ändå. Han blev så jävla Så tänkte jag så här, han är ingen schysst människa. Jag måste säga åt han någon gång, om det skulle vara så, att nej, det här köper inte jag. Du är ingen som jag vill vara vän med på Facebook eller prata bra om på Riks. Jag sa det till honom, jag pratar ju bra om det på Riks. Jag gör reklam för Riks och dig och SD. Så pratade jag med SD-folket i Limhamn här nu inför valet. Och de var lika virrade om. Man fick inga riktiga svar. Det var en tjej som gav mig telefonnumret till kansliet på SD. Vem jag skulle fråga, vem jag skulle prata med. Men jag ringde dit och de bara, det är inte mitt bord, det är inte min avdelning, det är inte mitt bord. Jag fick mer svar av, KD än av någon annan. KD svarade i alla fall på frågor. Så kan man tycka vad man vill om deras politik och Ebba och allt det där. Hur som helst så, för några veckor sedan så fick jag några helt sinnessjuka, det var en sinnessjuk kommentar och en sinnessjuk mail som jag tror var från samma person. Och mailen var ingen e-mail utan det var till, det var nog en messenger, precis, på Facebook då. Och då såg man en gemensam vän, Rickard Sörman. Och jag tänkte liksom, det var någon så här islamisthot. Jag tror inte ens det var riktat till mig. För det personen sa stämde ju inte över mig överhuvudtaget. Att jag skulle ha snackat skit om en krögare i Malmö. Som är en av mina bästa vänner. Så jag bara tänkte, det här är en fylle dum jävel. Eller så är det någon som driver med mig. Eller så är det någon som har ringt fel. Så jag bara blockerade punchacket och gick vidare. Men tyvärr är det med sådana kanaler. Christer sa ju det många gånger, man blir hotad och det är det ena med det andra. Men det här var väl de enda gångerna jag har fått hot som jag hoppas på bara var idiotigrejer. Men nu ska ni få höra varför jag definitivt kommer att skicka ett messenger till Rickard Sörman. Jag hoppas att han ser det här egentligen. Men han är väl en sån som bara lägger tid och tittar på de kanaler han vill. Eller så tittar han på typ min kanal och några andra så att han vill se om folk säger något negativt om honom. Och då, Rickard, om du hör här, så får du ta den här kritiken som en riktig man. Jag är 57 år men jag känner mig som 30 i huvudet. Du är betydligt yngre än mig, men du beter dig som en stofil på 70. Det är direkt pinsamt. Jag mässar alltså till Rickard Sörman och säger så här. Du och jag har en gemensam vän på Facebook. Han har skrivit exakt det här till mig, så kopierar jag. Och det var riktigt bedrövligt vidrigt. Och då skriver han till mig. Vad i helvete skriver du det här skiten till mig för? Jag kan väl inte veta vad alla mina 1000 vänner på Facebook skriver till andra. Och jag bara tänkte, var det så många fiskmåsar som flaxar i de hjärncellerna? Så jag skrev tillbaks givetvis en Hackaby sund förnuft kommentar som lyder ungefär så här. Vänta nu här, Sörman. Jag säger väl inte att du i förväg, som du skriver, ska veta vad dina 2000 följare skriver till andra. Jag ifrågasatte varför du är vän med en sån här person och vem är den här vännen? Och i sådana fall, kommer du avvänna honom eller rent av skriva till honom och säga så här ska du inte göra. Det syns ju då vem man är vän med. Och jag kommer ta bort dig som vän på Facebook, Mr. D och D, därför att du har betett dig illa mot andra av mina prenumeranter och följare och så vidare på Facebook. Det förstod han inte heller. Utan han skrev en ytterligare svar på Messenger att liksom, han hade väl inget ansvar vad andra gör. Och jag svarade ytterligare en gång, men snälla Rickard, förstår du verkligen inte vad jag menar? Ta bort han som vän. Jag har ju skickat en kopia där du ser hans namn. Du ser vad han har skrivit till mig. Du borde då kunna skriva till honom så här: jag har tagit med dig av vän på Facebook, men jag tar bort dig för du beter dig illa mot andra av mina Facebookvänner. Men han förstår inte vad jag menar med det. Utan han tycker bara att en Facebookvän, det är ingenting man har ansvar för. Så med andra ord skrev jag till Rickard, tar du bara med vem som helst? Är det därför jag är vän med dig? För att alla som klickar tar du med? För att du vill ha så många vänner som möjligt? Är det det som är din grej? Att inte ha koll på vem som följer dig? Då ringer han upp mig, helt upphetsad. Som han har varit de andra gångerna han har ringt upp mig. Ja, vad fan håller du på med? Och jag kan väl inte veta och bla bla bla. Lugna dig nu, Rickard. Du har helt missförstått vad jag skriver. Så det var bra att du ringde för jag kanske kan få dig att begripa det här lite lättare när vi pratar.
Och då säger jag, jag är inte ute efter att du ska veta vad andra skriver. Jag har ju informerat dig om vad dina vänner på Facebook, en av dem, har skrivit till mig. Och att jag därför ber dig antingen säga åt honom att inte bete sig så här, eller ta bort honom som vän. Det var mitt råd eller förslag till dig. Jaha, ja, jag förstår. Och varför förstod du inte min text då? Den säger ju samma sak. Och dessutom, jag gillar ju dig, sa, eller jag diggar dig, eller vad jag sa. Jag följer ju dig på Riks. Jag har frågat om jag får intervjua dig. Jag har frågat om jag får vara med på Riks. Och så jag pratar ju bra om dig på min kanal och andras kanaler. Och liksom höjer ju dig som en av de bästa på Riks. Så varför ska du ringa hit och vara sur på mig? Du borde väl kunna ringa och vara trevlig och fråga vad fan jag menar istället. Och vad som har hänt. Nej, helt stressad, helt trött, helt överarbetad förmodligen. Och helt enkelt en osympatisk person har jag kommit på att han är. Han är inte trevlig. Men jag vet ju inte om han är trevlig mot sina riktiga vänner. Det kan inte jag säga. Och istället för att säga, ja, tack så mycket för att du pratar bra med mig. Tack så mycket för att du gör reklam och delar Riks. Tack så mycket för att du hjälper oss i vårt arbete. Nej. Han bara, okej, och klick. Vilken fegis. Vilken dålig människa på det sättet. Jag säger inte att han eller du, om du hör här, är en tålig människa generellt. Men mot mig i det här sättet skulle du ju givetvis ha sagt, som Hackeby, sunt förnuft. Och jag ber om ursäkt, jag var lite överillat, jag är lite utarbetad och stressad, eller vad det nu än må vara. Jag förstår vad du säger, jag ska ta bort den där idioten som vän på Facebook. Tack för att du meddelar mig att jag har en vän som beter sig så dåligt. I alla fall är det så jag hade gjort. Och återigen, jag säger inte att jag har rätt, men för mig är det sunt förnuft. Så nej. Rickard Sörman, jag vill inte vara vän med dig längre på Facebook. Jag kommer inte göra reklam för Riks längre. Jag kommer inte prata reklam och göra bra för SD längre. Jag fick säkert 400-500 personer att rösta på SD. Många i min familj, många i släkten, många vänner, många utlandssvenskar som delar och delar och fick sina vänner och kusiner och släktingar att rösta på SD. Det kanske inte är mycket 400-500 röster, men det är 4-5 röster som bara jag, en person, fick och hjälpte er med. Tar man då sen alla vad alla gör, så hade det kunnat bli mycket. Så Rickard Sörman och Riks och SD, för mig, ni är out tills vidare. Sådär, då går vi vidare till kommentarer och svar på en del frågor angående mitt program om Bibeln, religion och trisslotten igår. Och då har jag printat ut en grej som jag har studerat. Det är urklipp från Encyclopedia Britannica. Det är urklipp från Encyclopedia Americana. Det är urklipp från gamla biblars referenssidor på första och sista sidor i biblar från 1500-talet, 1700-talet, 1917, Åkessons bibel, Bibel 2000 och en 6-7 andra biblar som alla säger samma sak om ämnet. Vem är Jehova? Vem är Jesus? Vem av dem är Gud? Vem av dem är sonen? Vem av dem är Herren eller båda? Och vem av dem är Gud om båda? Då säger jag igen som jag brukar. Jag säger inte att jag har rätt. Jag säger att det här är min uppfattning. Jag säger att det här är sunt förnuft för mig. För det är så det står i alla biblar. Ibland med moderna ord. Ibland med omoderna ord. Beroende på när översättningen skrevs givetvis. Eller gjordes och trycktes. Men om man lyssnar bara på det jag sa igår, så tycker jag det känns märkligt med vissa kommentarer när någon försöker hitta ett skriftställe som skulle vara motargument till att Jesus då, som jag säger, han ber sin fader om lov. Han vet inte om datum och en tid när det och det ska hända, utan endast min fader i himmelen vet det datumet. För mig räcker bara det. Man kan inte vara den högste guden om man inte vet saker. Om man måste be någon annan om svar och hjälp i bön. Och sen är det lite sund förnuft också rent generellt, att om någon sänder ner någon till en planet och den ska dö där som människa och någon måste ju väcka upp den, att då hitta på att den guden har delat sig. Ja, man kan tro det och man kan tycka det om man vill. Om man inte forskar längre. Därför ska jag ge lite mer kunskap idag. Som kanske kan hjälpa er på vägen och få en annan uppfattning. Men så är det också. Även om ni inte får en annan uppfattning, så tror inte jag att det är det viktigaste. Jag tror inte att någon är dömd eller berömd av Gud för att man gör en tabbe. Om jag har fel, eller om någon annan har fel. Så länge man med öppet hjärta
sunt förnuft och faktiskt av egen fri vilja söker svar på vem är vi, var kommer vi ifrån, vem har eventuellt då skapat, tillverkat, använt vilket ord ni vill, hela universum, jorden och allt som lever här på. Att söka det, att undra om det, jag bara visar lite mer fina hus här mitt i alltihopa. Går man ner här åt det här hållet, vilket jag inte ska nu, så kommer man ju till Regimentsgatan och där borta där jag bor. Som sagt, att vända på bladen och se vad som står är det viktigaste, anser jag och tror jag. Och sen så stöttar jag vem helst som tror något annat. Och det bästa är när många av er skriver i kommentatorsfälten till exempel, eller i mail till mig framförallt, åh, det visste jag inte, och det tänkte jag inte på, kan du berätta mer om det? Då visar det på ett intresse. Det är det som Bibeln kallar för människans andliga behov. Människan har ett behov av att ställa frågor. Vi ställer frågor redan innan vi kan prata som barn. Vi pekar och duttar och menar, vad är det, vad är det? Tills vi kan säga, mamma, pappa, vad är det, vad är det? Vi frågar, vi undrar, för vi vet inte allting. Men då har jag alltså klippt och klistrat lite här och tänkte läsa där ur. Och ge då min synvinkel, forskares, bibelskribenters, bibelkommentarers synpunkt på det här. Och så får ni ha vilken synpunkt ni har på det här, självklart. Nog om det. Nu ska jag läsa det jag har sammanfattat här för er. Och jag tror att jag gör det med kameramän åt andra hållet. Så känns det lite som att ni kan bara lyssna istället. Då ska jag börja med en rubrik här som jag har skrivit ner med en penna. Och den rubriken låter som följer. Är det viktigt att känna till och använda Guds namn? Står du i ett nära förhållande till någon som du inte känner vid namn? För de människor som menar att Gud är namnlös är han ofta blott och bart en opersonlig kraft. Inte en verklig person. Inte någon som de känner och älskar. Och som de i bön kan tala fritt och hjärta till. Om de verkligen ber är deras böner enbart en rituell formalistisk upprepning av ord som de lärt sig utan till. Detta handlar om bönen och vad Jesus och Gud säger om bön som en röd tråd genom hela Bibeln. Vad det är till för, hur man ska be och varför. Sen har jag noterat ur ett lexikon här att de med sanna kristna har av Jesus Kristus fått i uppdrag att göra lärjungar av människor av alla nationaliteter. Hur är det då möjligt att undervisa dessa människor så att de kan känna igen den sanne guden och skilja honom från nationernas falska gudar? Det är endast möjligt genom att använda hans egen namn, alldeles som Bibeln gör. Guds namn nämns alltså i Bibeln över 7000 gånger i form av tetragramma. Tar ni ursprungsskrifterna, JHVH, konsonanterna som sen blev Jahve, Jah, Jehova eller Jehova. Och han har alltså inte bytt namn till Jesus, eller har två namn. Och det är ganska enkelt att komma fram till i ganska så enkla efterforskningar. Vi tar och läser vidare så här då. De sanna kristna har av Jesus Kristus fått i uppdrag att göra lärjungar av människor av alla nationaliteter. Om det står det i bland annat Matteus 28, 19 och 20, 1 Korinthierna 8, 5 och 6. Andra Moseboken 3 och 15 säger Gud så här till Moses. Så ska du säga till Israels barn, Herren Jehova, era fäders Gud, har sänt mig till er. Detta ska vara mitt namn i evighet, och så ska man nämna mig från släkte till släkte. I Jesaja 12 och 4 står det, tacka Herren Jehova, åkalla hans namn, gör hans gärningar kända bland folken, förkunna att hans namn är högt. Nu pratar vi alltså om en tid innan Jesus ens har kommit till jorden. Då måste man bara tänka efter, fanns Jesus från början? Eller är han precis som alla andra änglar, söner eller döttrar eller både och, till Gud? Har han skapat andevarelser allihopa så att säga, men att någon av dem blev var först? Och så säger då många att Jesus är den som han skapade först. Vi kan skippa det här med ärkeängeln Mikael idag, men någon blev skapad först. Vi har Gabriel och vi har många andra änglar och keruber som det talas om i de här sammanhangen. Men vi går vidare för att få lite klarhet i hela den här tanken. Vidare så säger då, eller så sägs det, eller så säger Hesekiel i 38, 17 och 23. Så säger Herren Jehova, så ska jag bevisa mig stor och helig och göra mig känd inför många folks ögon. Och de ska förstå att jag är Herren Jehova. Det finns ett skäl till varför många bibelöversättningar skriver både Herren Jehova, eller bara Jehova, eller bara Herren.
Och det förklaras vid djupare studium av Guds namn. Jag ska se hur mycket som kommer fram här. Men i ursprungstexten i alla fall, som det är lätt att studera, för det har jag gjort själv, så står tetragrammaton. Och i Jesaja-rullarna som jag pratade om sist, de här döda havsrullarna, hela Jesajas text är med där. Där står Jehova, jag tror 100 eller 200 gånger. Och i hela Bibeln som sagt över 7000 gånger. Det finns ju ett skäl till varför hans namn, som betyder då jag är den som har gjort allting, ungefär då enkelt översatt. Det finns ju ett skäl till det, att inte han kallar sig Jesus från början. För att då skulle ju Jesus be till Jesus, eller Jehova be till Jehova. Men det finns kritik mot det också, som jag sa nu. Men det kommer svar om det med. Vi går vidare. I Malaki heter det, va? 3:16. Därunder har också de som fruktar Herren Jehova talat med varandra. Och Herren Jehova har lyssnat på dem och hört dem. Och en minnesbok har blivit skriven inför hans ansikte. Till påminnelse om dessa som fruktar Herren Jehova och tänker på hans namn. Och då kommer vi nu till poängen här. Bland annat en av många, många, många poänger. I Johannes 17:26 står det så här. Jesus bad till sin fader och sade: jag har gjort ditt namn, alltså Jehova, känt för dem och ska göra det känt, för att den kärlek med vilken du har älskat mig må vara i dem och jag i gemenskap med dem. Så har alltså Gud älskat sig själv och älskar någon som älskar honom tillbaka, fast de är helt samma person. Är det logiskt? Är det Hackeby? Är det sunt förnuft? Nej, jag anser inte att det är sunt förnuft, för att Jesus talar till någon annan än sig själv. Han talar till Jehova och berättar vad Jehova har gett honom i uppdrag. Och då kommer vi till det här uppdraget här. Så frågan här lyder så här då. Är Jehova i Gamla testamentet den samma som Jesus Kristus i Nya testamentet? Har han alltså bytt namn? I Matteus 4:10 står det så här. Jesus sa det till honom: gå bort Satan, det är ju skrivet, det är ju Jehova Gud du ska tillbe, och det är endast honom du ska ägna helig tjänst. Det är uppenbart att Jesus inte sa det här om sig själv, att det var honom man skulle tillbe. Nej, han säger, det är din Gud Jehova du ska tillbe, säger han till Satan. Han ber inte Satan be till mig, Jesus Kristus. De hebreiska skrifterna identifierar klart Jehova som den Gud som judarna påstod sig tillbe. Jesus sa inte att han var Jehova, utan att Jehova var hans fader. Jesus talade här mycket klart om att han och hans fader var två helt åtskilda individer. Vidare i Psaltaren, alltså psalmerna 110:1. Jehovas uttalande till min herre lyder: sitt på min högra sida tills jag lägger dina fiender som en pall för dina fötter. I Matteus 22:41-45 förklarade Jesus själv att han var Davids herre som omnämndes i denna psalm. Jesus är således inte Jehova, utan den som Jehovas ord här riktas till. Det är därför det står herre ibland om både Jesus och Gud. Och det står Gud med stort G när de forna översättarna och kyrkorna ville få fram då att, oj, som judarna sa, Jehovas namn är för helhet för att uttala. Vi säger bara Herren istället. Adonai. Det står Adonai också i många biblar. Adonai är arameiska eller och hebreiska för Herren. Så att Herren och Herren kan vara både Gud och Jesus. Det ser man i vilket sammanhang. Men Gud med stort G är Jehova och Gud med litet G är Jesus. Jag ska förklara varför Jesus är en sorts Gud. I Filipperna 2:9-11 står det: just av den orsaken upphöjde Gud honom också till en högre ställning och gav honom i sin ynnest det namn som är över varje annat namn, så att Jesu namn varje knä ska böja sig för, deras i himmelen och deras på jorden. Ja, och deras under jorden, jag har skrivit lite otydligt här. Och varje tunga öppet ska erkänna att Jesus Kristus är Herre till ära för Herren Gud Fadern. Det står sedan också att alla tungor ska bekänna att Herren Jesus Kristus är i Gud Faderns härlighet. Men jag har noterat där att i fotnoten till den här versen erkänns det att Jesus Kristus har samma gudomliga med litet g härlighet som Fadern med stort g. Att Jesus Kristus är Herren och Gud Fadern till ära. Lägg märke till att det här skriftstället visar klart och tydligt att Jesus Kristus inte är densamma som Gud Fadern, utan helt underordnad honom. Ja, det här är korta grejer ur gamla
kopierade grejer som jag har tryckt ut från Encyclopedia Britannica, som jag sa, Encyclopedia Britannica Americana och en annan tysk källa. Det är också lite från Google förra året. Det är mycket från böcker på biblioteket. Det är en sammanställning av en mängd andra, vad ska vi kalla dem för, skriftlärda scholars, alltså bibelforskare och bibelöversättare som har träffat mycket i New York och i Florida och även i Sverige under min uppväxt, att säga. Men tittar man närmare på just de här skriftställena där Jesus talar till Gud, om Gud, och där Gud förutsäger Messias i hela Gamla Testamentet, i Jeremia, i Jesaja, och vad Jesu uppdrag var, att han har ett annat namn, att han måste be sin fader om lov, att han säger till Satan, det är inte mig du ska tillbe, det är min fader Jehova Gud du ska tillbe. Han är språkröret, han är utbildaren för oss människor. Han är sonen Jesus Kristus. Har ni aldrig tänkt att det är konstigt att kyrkan lär ut de här två sakerna? De säger, Gud fader sände sin enfödde son till jorden. Och ändå säger många att det är samma person. Har ni aldrig tänkt på hur konstigt och icke sunt förnuftaktigt det låter? Jag har gjort det i hela mitt liv. Det känns inte logiskt att Gud ska tillbe sig själv och be Satan be till sin fader. Och att han inte vet tider när saker ska hända, utan endast min fader vet det. Det finns mycket, mycket mer än det här som separerar Gud och Jesus till två individer. Och varför Jesus är en ängel skapad av Gud. Och det är Gabriel och alla hans brorsor. Till och med Satan är ju Jesu bror och alla de andra änglarnas bror. Bröder, om de nu är systrar också. Jag vet inte hur det funkar där uppe med den biten exakt. Men i alla fall, hur som helst. Så demon, det betyder bara att man är en ond ängel. Lika ond som Satan. De valde att gå på hans sida helt enkelt, va? De blev lurade lika enkelt som Adam och Eva heter. Hur som helst, nu ska jag gå in på Marlboro och handla. Så nu har ni fått mina 5 cent. Eller Huckabees 5 cent. Och jag ska avsluta det här avsnittet innan mitt outro. Vad tyckte ni om mitt intro då? Det är väl bra. Med en sak som ni aldrig ska glömma. Ska jag visa det innan jag ska säga ni vet vad. Ja, men då ska jag avsluta med det jag lovar med. Det är väl så här att det här är en gammal kyrkobibel. Ur en jag inte ofta läser. Det är bättre att läsa modernare biblar. Men bara för att avsluta lite innan jag ska avsluta med Guds namn då. Så står det till exempel i Hosea, det hade jag glömt. Hosea 12:5. Herren, härskarnas Gud. Herren är hans namn. Vet ju alla att Herren inte är ett namn, men det är Hosea 12:5. Och längst bak i registrerna, när man bläddrar här om namn och Bibeln och allt vad det är, så står det Hosea 12:5, Jahve, står där. Och det här är alltså i kyrkans bibel, och i nästan alla kyrkobiblar där de har dolt Guds namn. Och helt enkelt då kör på Herren rakt igenom, trots att Jehova och Jahve står 7000 gånger i Bibeln. Så har de gjort samma sak i den här bibeln, att de använder bara indexet. Men i de allra flesta biblar också, i andra Moseboken 3:14, står det så här. Då sa det Mose till Gud, om jag nu kommer till israeliterna och säger att deras fäders Gud har sänt mig till dem. Och de frågar efter hans namn, vad ska jag då svara? Gud sa det, jag är den jag är. Säg till dem att han som heter jag är har sänt dig till dem. Och så står det då i indexen, jag är Jahve Jehova i dagligt uttal. Så det är lite synd att prästerna och kyrkan har dolt Guds namn. Till och med baptisterna använder ju Jehova, det är hans namn, han är inte Jesus. Så gör man så här då för att göra lite skojigt. Ni som tror att det här är sagor och inte tror att det kan ge någonting att öppna den och läsa den och studera den. Skulle ni göra samma sak med trisslotten? Man vet aldrig vad som döljer sig där i. Så jag öppnar båda. Peace, love and understanding på det nya året. 2023 har börjat. Hello everyone. Let me present to you TV Tim Sweden. A very kind and fun guy. Please subscribe to his channel, share, like and support via Swish. 0732771206.